22.34, för vilka värden på a saknar ekvationen reella rötter? Ska vi titta nu då? På a, där har vi x upphöjt till 2. A där med a, subtraher med a, är lika med 4, subtraher med a. Så att vi har x, den här blir 0. x upphöjt till 2 eller 4, subtraher med a. Om vi tar ruten ur a båda. Rutan ur av båda så har vi x är lika med positiv negativ. Rutan ur 4 minus a. Eh, om a saknar, eh, om, om 4 minus a eh, är mindre än 0 så får vi eh, negativ då. Så saknar det. Så har vi 4 minus a mindre än noll, alltså negativ. Så har vi minus 4 där, minus 4 där, så har vi den här är noll, har vi negativ A är mindre än negativ 4, eller om vi multiplicerar båda med negativ 1 så har vi A är större än 4. Så A måste vara större än 4 för att det saknar reell lösning. Ni kan testa. Så 4 minus 5 till exempel, så har vi negativ 1 redan. Men även 4,01 är redan negativ. Tittar på B, vi tar en annan penna. B, så har vi X upphöjt till 2, subtraherat med 12x. Addera med A, är lika med 0. Eh, jag ska använda kvadratkomplettering så att eh, ni kommer ihåg den. Därför ni är jätteduktiga med lösningsformel redan så så att x upphöjt till 2 12x och den sista ska vara negativt 12 dividerat med 2 i kvadrat. Om vi tar minus a där minus a där så har vi Negativ 12 dividerat med 2 i kvadrat också. Om ni kommer ihåg vad vi gjorde innan, så har vi den. Om vi har gjort rätt så har vi x så det här med 6 i kvadrat. Därför att vi har 6 uh, upphöjt till 2 blir 36. Lika har vi 36 minus a. Tar vi rutan ur, tar vi rutan ur, så har vi x-6 är lika med plus minus ruten ur 36-a. minus a. Och Det är den som vi är intresserade av, den som är under eh, kvadratruten. Så om den är mindre än noll, om 36... Om 36-a är mindre än noll, så får vi naturligtvis negativ under rutan ur tecken, så blir det re, äh, saknar rejäla rötter. Så har vi minus 36 där, minus 36. Så har vi A, är mindre än, eller minus a, negativ A, mindre än negativ 36. Eh, multiplicerar vi med, med negativ 1 där, så, ja, så får vi våra A, men samtidigt vi byter äh, vi bitar, äh, vi byter um, tecken, eh, så blir det A större än 36 istället. Så kan ni prova, 36 minus 37 är det negativt redan. Så A måste vara större än 36 för att den här ekvationen saknar reella rätter.